låten Pokerface är den första låten du spelar. Och det är liksom ett av movesen bara den. Men det är ju gamla, det är ju gamla, alltså, det är mellanstadiedisco och... ja. Men sen finns trycka med det också eller? Man kan inte ta... Nej. Nej, sen så är det en som är jag tror att den är så här bara. Du ska stå så. Och sen kombinerar de den. Mjölka kossan kan vi kalla den kanske. Så är det någon på gymmet. Ja, och ja, sen ja. Är det någon som är så där. Ja, det är typ boxan. Men nu kör jag på medium. Och så börjar de. Sen så är det pitbull är lite svårare. Den har några rörelser som är liksom så här. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Ooh. Och sen så, ja. Koreografi på hög nivå. Sen ska du göra såna här. Och det är absolut inte ett spel för mig. Ingenstans i det här spelet för mig. Nej, det blir inget Kinect, det blir inget Dance Central så länge jag lever, kan jag säga. Var det just rundgång, eller? Jag vet inte. Snyggt.